Vi lär oss hindi. Lektionens ämne, köksförvaring. खाद्य भंडारण डिब्बा. En matförvaringslåda. लंच बॉक्स. En lunchlåda. खाद्य भंडारण बैग. En matpåse. फ्रीजर बैग. En fryspåse. प्लास्टिक रैप. En plastfolie. एल्यूमिनियम फॉयल. En aluminiumfolie. पैंट्री. Ett skafferi. रसोई कैबिनेट. Ett köksskåp. रसोई दराज. En kökslåda. रसोई शेल्फ. En kökshylla. मसाला रैक. En kryddhylla. बैग क्लिप. En påsklämma. बर्तन धोने का साबुन. Ett diskmedel. डिशवॉशर डिटर्जेंट. Ett maskindiskmedel. डिशवॉशर. En diskmaskin. बर्तन धोने वाला स्पंज. En disksvamp. बर्तन ब्रश. En diskborste. स्क्रब ब्रश. En skurborste. स्कोरिंग पैड. En skursvamp. बर्तन रैक. Ett diskställ. रसोई सिंक. En diskho. सिंक छलनी. En diskhosil. पेपर टॉवल. Ett hushållspapper. सफाई कपड़ा. En rengöringsduk. सफाई वाइप्स. Rengöringsservetter. सफाई स्प्रे. En rengöringsspray. स्प्रे बोतल. En sprayflaska. रबर के दस्ताने. Gummihandskar. कूड़ेदान. En soptunna. कचरा बैग. En soppåse. रिसाइकलिंग बिन. Ett återvinningskärl.
Compost bin. Ett kompostkärl. झाड़ू. En sopborste. Dustpan. En sopskyffel. फर्श का कपड़ा. En golvtrasa. Dishwasher detergent. रसोई कैबिनेट. लंच बॉक्स. Vill du komma ihåg de här orden för alltid? Gå till Flashcards.com och öva på den här och tusentals andra kortlekar helt gratis. Länk finns i beskrivningen.